semifinalen. Oh, oh, semifinalen, nu är vi på G. Det hänger väl med. Jag heter Hampus Sundqvist. Och var bor du någonstans? Bor i Rotebro just nu. Och var är du just nu? Jag är på kulturverkstaden i Helena Lund just nu. Det är från att göra musik, det är att jobba i ateljén med att bygga eller snickra saker eller måla. Vi har textil för att göra kläder eller brodera eller andra saker. Och så har vi börjat lite mer med data, med att animera och photoshoppa. Och så har vi hemkunskap eller matlagning och sånt. Tycker du är roligast? Det är mest musik. Ja, jag kan spela piano rätt bra. Dansar också? Nej, jag har för dålig kondis för det. Jag jobbar på den saken. Men gillar du dansbandsmusik också? Ja, jag har inga problem med det. Nej. Och när du inte är på jobbet då, vad gör du då? Då spelar jag med spel hemma. Jag har inte så mycket, ingen uteperson riktigt. TV-spel. Jag har ingen riktig genre, men jag skulle nog säga racing mest. På vilken typ av mat är du bäst på att göra? Skräpmat skulle jag nog säga. Vad är det för typ av serie du börjar titta på? Vi har Has Been Hotel, som är ganska nyligen ute på Amazon Prime. Och så har vi... Jag ska börja glo på Avatar The Last Airbender. För det jag har fått lite blickar från andra deltagare här av att jag inte har sett den. Så. Det är en musikalserie kan man säga. Den utspelar sig i helvetet faktiskt, men det är lite... Lite oväntat kanske, men det är bra karaktärer, det är välskrivet, det är väldigt bra låtar. Och det är, de vågar inte hålla, de håller inte tillbaka. De slår verkligen i ansiktet på en. Det är blandat faktiskt, det är en Broadway. För de flesta av karaktärerna i den serien har röster från Broadway-artister. Hur hittade du till den då? Den hade en pilotavsnitt som hade släppts på YouTube för typ 4,5 år sedan. Och jag har följt den ända sedan dess. Och jag var väldigt glad när Amazon bestämde sig för att ta upp en inanimationsföretag som har fått släppa sitt projekt på en streaming-service. Det är väldigt imponerande tycker jag. Ja, jag har varit med 2 gånger tidigare. Jag kände mig... Först så tänkte jag, nej, de måste ha sagt fel. Det här måste vara något skämt. Jag trodde inte alls att jag skulle gått vidare eller någonting. Jag var helt chockad. Så det är egentligen en hyllningslåt till din arbetsplats? Ja. Ja, vad fint. För jag är så nervös för det, om jag ska vara ärlig. Jag hoppas väl att... Att ni kommer till finalen, ni måste inte rösta på mig. Rösta på den låt ni tycker är mest värt det. För jag vill inte ha röster bara för att jag ber om det. Jag vill ha röster bara för att ni tycker att den låten som man uppträder med är bra. Det är samma med de andra artisterna. Om det är en låt som sticker ut mer för er för att ni gillar den, så rösta på den i så fall.